just nu är att ett fordon har lastbilschauffören kört in i och sen åkt vidare och lämnat fordonet på Bondegatan, och där har föraren lämnat. Och det finns uppgift att en person ska vara skadad i nuläget, men som sagt var i nuläget och initiala uppgifter. Tove Hägg, alltså polisens presstalesperson. Där om senaste nytt på Södermalm, alltså där en mindre lastbil kört in i ett annat fordon, alltså också kört över något väghinder där. Man söker alltså efter den här personen just nu.